och välkommen tillbaka. Det här är repetition av rätta linjen. Om du vill hänga med så till sidan 44 till 45 i matematik M3B. Jag ska inte gå igenom precis exakt som eh, <laughs> precis som finns i boken. Men om vi pratar om rätta linjen, pratar vi om den här AX ah, där BX, BI plus C är med 0. Det betyder att jag har två eh, vad heter det, två variabler. Okej okay. och sen jag har koefficienter och sen jag har konstant. Jag okay, konstanta koefficienter. Eh, den som du är van med är att du har y är lika med kx addera med m. Och det är jätteviktigt att veta vad är k och vad är m och k är ju lutningen eller riktningskoefficient, det riktiga namnet. Eller k-värde ser man också, eller lutningsvärde. Och det är ju m är ju den punkten när x är lika med 0, det betyder du hittar den i y-axeln. Den här kan vi egentligen kan göra till kx plus m. Så om vi skulle vilja ha y ensam, så har vi, om vi subtraherar båda led med ax ax då subtraherar den och subtraherar med c, subtraherar med c. Så den här är noll, den där är noll. Så har vi eh, bi är lika med negativ ax subtraherar med c så är det ju eh, om vi dividerar båda led med bi igen eller alla termer med b ser vi i är lika med negativ abx plus negativ c genom d och det här är vårt k och det här är vårt m. Ja 3 d är lite Okej, okay. Vi tittar på några linjer här som du ser då har jag svart, är rött blå och grön. Den här linjen, den svarta linjen, det kallas vi för stigande. Och röda linjen kallas vi för avtagande. Och den här är ingenting. Den är parallell mot x-axeln. Det här är ju, X. Det är ju i... Jag har inte skrivit där. Jag ska skriva där också. Okej. Okay. Och uh, Den här är ju uh, Vertikal linje. Uh, just det, jag har också Vertikal linje. Och det är parallell mot, mot uh, y-axeln. Vi ska titta på vad det är k på den därför det är k som bestämmer på dessa. Så när det är stigande så k är större än noll, positiv alltså. Men om det är avtagande så k är mindre än noll, negativ. Men när det är det parallell mot x-axeln så k är noll. Men parallell mot y-axeln då har vi ingen, eh, ingen eh, inget k egentligen så det betyder vi har inget x heller. Så k är oidentifierad. K är helt enkelt för stor. Och hur skulle det se ut den här? Den här då. Avtagande det skulle säga y är lika med negativ kx plus m alltså k är negativ. I stigande så i är lika med Kx plus m. Och identifierad, vi har inget Ka så X är lika med mm, A. Här är, har vi K och 0 så har vi i är lika med, med A. Så det här, om det här är A, vi säger B då så det blir inte likadant om det här är B. Så har vi Den här gröna är K eller X är lika med A och den här blåa är y är lika med b. Inte ofta att vi har sånt men det kan hända. Okay. Vi tittar på det här då Parallella linjen, vad som är viktigt här är att de har samma k-värde. Så när k1 är lika med k2 då är de parallella. Ska vi titta, om vi börjar den här så går vi till höger så det är ett där och uppåt där så får vi två. Så K på den här, den är svarta, är 2 genom ett. Här, om vi börjar med den så får vi ett, två och ett där också. Så här är det K på den är 2 genom ett också. Så det betyder de är samma. Så när de är samma då har vi parallella linjer. Vertikala linjer däremot de är 90 grader av varandra Det betyder att de har K1 multiplicerat med K2 är lika med negativ 1 om vi ska titta K på den här om vi börjar här så har vi 2 där och 1 där så har vi 2 genom 1 eller bara 2 Multiplicera med Om vi börjar med den så går vi där och sen nere så har vi negativ 1 och sen 2 så har vi negativ 1 genom 2 så de tar varandra så har vi bara negativ 1 så de är vertikala linjer. Så länge deras produkt, produkt av 2K är negativ 1 då får vi vertikala linjer eller 90 grader det betyder att de här har 90 grader mot varandra. Om det inte är så så ser vi att den här kan inte vara 90 grader. Om vi tittar på den här. Eh, här. De kan inte vara, de här är 90 grader. Jag har gjort det. Att de ska vara. Men här ser du att de är inte 90 grader. Den här kan vara. Så de är också vertikala. De här vertikala också. Men här är det inte. Här är det inte. Nu ska vi fortsätta med exempel som finns i din bok. Så har vi y är lika med 2x plus 3. Så 2, vi har ju y är lika med kx plus m det är vårt mall om man ser. Det. Så, så k är 2. Alltså det här är vårt k, det här är vårt m. Så det är lätt att göra det. Hur gör man det? Hur man, om vi skulle rita den här så det börjar vi med m. Alltså 1, 2, 3, där är det. Och det ska vara 2, så där är det också. Det räcker med två värde. Två punkter menade jag. Så därför jag kan jag se här att jag kan fortsätta. Så. Och sen tar jag en eh, linje och sen blir det en hel linje. då. Okay. Om du klarar inte på det här så tar du den som du har gjort hittills, värdetabell, sätter du X och Y. Sen är x noll. 1, 2, det räcker med två äh, punkter som jag så. Men äh, det är bra också om man kan ha tre som är äh, eller negativ 1 kanske inte 2. Så vi kan ha negativ 1 där. Därför jag har ingen två här, den räcker inte. Så om x är 0 så har vi 3, om x är 1 då har vi 5, om x är negativ 1 så har vi 1. Så här är den. Och de är 3 där. Och det räcker som sagt. Så, så ska ni göra. Ska du när du ska um, rita en rätt linje. Okay, men om jag har rätt linje här nu då. Vad ska jag göra för att hitta k och m i är lika med kx plus m och m är det ju lätt, där är det. Så här har jag m är lika med 5. Men ko, masaya yung en. Er, om yung skaleta dar, sa tar yung ditot o sen ditot. O sen reknar yung 1, 2, 3, 4. So, 4 dar. O sen 1, 2, 3, negatib 3 dar. So, redan i 2b, at r er eh, delta i, genom delta x, also, skilnaden mellan i, o skilnaden mellan x. så har vi negatib 3. och sen vi har fyra. Där. Så vårt k är negativ tre fjärdedelar så i är lika med negativ tre fjärdedelar x är därmed 5 eller negativ 0,75 om du vill. Eh, hur ska man göra om till exempel eh, jag har ingen, ingen graf alls, ingenting men jag har bara två punkter som jag kan hitta den, nej jag kan inte hitta den. Men till exempel jag har två punkter. Jag säger att jag har negativ eh, 4 och 2 och sen den andra punkten är att jag har 2 och eller 3 kanske 3 och fem, till exempel. Den som vi ska titta nu är att vi ska E, leta efter K och M. E, men jag tror den här genomgången har någonting att göra med den nästa. tror jag. Men jag går nästa mer om rätta linjen. Nej, den går i den här. Så, så vårt K nu är K eller lika med Y2 minus Y1 som du har lärt dig i e, matte 2b, X1. Så om jag skulle säga att den här är XO1 och det är x XO2, sub, sub 1 och y sub 2 det spelar ingen roll. Jag ska visa det också. Så har vi 5 minus, minus 2, inte minus, minus 2. 5 sub 3 med 2 och sen vi har 3, sub 3 här med negativ 4. Så har vi 3 sjundedelar. Okay. vad händer om jag skulle göra den här istället som är x sub 2? Den här. Jag börjar här istället. Så har jag 5, uh, jag börjar här istället menade jag. Så jag har 2, så tar jag här är med 5 genom negativ 4, så tar här är med 3. Så har jag negativ 3 genom negativ 7. Så negativ negativ så det är 3 sjunde Delar. Så det spelar ingen roll så länge ni ska inte växla. Okay. Och då vet jag redan vad det är K och M då. M, jag kan använda två av dem, nej en av dem är jag, eh, som X och Y. Så om jag ska välja den här så har jag eh, fem, är lika med K är ju ma Min ma mall är Kx adderat är med m och min k är k-värde, mitt k-värde, 300 dollar. så har vi 300 dollar, multiplicerat med 5 e är 3 x 3 addera med m så det blir 5 är lika med 9 hundradelar addera med m, om vi subtraherar båda led med 900 dollar, 9 så får vi m är lika med eh, 35 om vi förlänger femman med, med 7 så 35 minus 9 sjundedelar så vad blir det eh, 26 26 sjundedelar är lika med m så min, eh, min funktion är eh, kr 3 sjundedelar X Adara mad Sugo dollar Eller man kan göra sa 3X Adara mad Sugo 7 Kan man göra så Okej okay? Det den som du ska göra i det här avsnittet Om du tycker at du är redo Så Eller gå och titta på andra exempel Men om du är redo så går du till sidan 46 Varför är det så 45 här? Det ska vara 46. 47 till och 40. Det är till 50, sidan 50. Det var fel. Men ändå, du ska titta på Det är fel här också. 1167 till 1183 1183 Jag vet inte vad som har hänt denna gången. Mm.